Schuberts åttonde symfoni, den ofullbordade, är något av ett mysterium för oss. Varför består den bara av två satser? Varför ville han inte fortsätta att skriva två till, till exempel? Något som är klart är att det är ett underbart fint verk som tål att spelas och höras ofta. Det är faktiskt så att det är det första stycket som jag någonsin spelat i en symfoniorkester. Vi musiker har en speciell relation till Schuberts musik. Kan hända den verkar något enkel på ytan. Ju mer man spelar, desto mer upptäcker man. Desto mer börjar man fundera. Hur ville han egentligen ha det? Vad är det han menar? Välkomna på konsert.